Oh my god. Ah, men hallå där, Splay Gaming! Det här är Hasselnutten och välkommen ska du vara till en ny video här på kanalen. Och hjärtligt välkommen ska du också vara till en ny video med Call of Duty Black Ops 1. Första gången vi uppade den på Splay Gaming. Vad jag vet, jag är en ganska glömsk person, så det är mycket möjligt att någon har laddat upp Black Ops 1 innan. Annars är det här första, det här är en live commentary tillsammans med mig, Hasselnutten. Och vi kör med AK med min mördarkanin på. Ni som du ser där så är det en vit kanin. En mördarkanin, han mördar folk. Och det gör jag också. Vi ska se om vi kan få lite kills här. Vi ska se om vi kan leva upp till vårt emblem. Lika farliga som kaninen är där. Så vi kör igång helt enkelt. Och så ser vi hur det går. Jag tänkte, och där ligger en kill och kampar. Kom igen. Yes. Han förtjänar att dö om han kampar så. Kampa inte, mina vänner, kampa inte, det är inte roligt. Nej. Kommer han bakom mig här nu eller kommer han? Kommer här borta. Kom till papp. Och där är han! Kastixa! Oh, det där var inte långt ifrån! Där, ja, men du dog i alla fall. Ja, då, sitt ner! Vi dödar campers, det är min mission här. Ska vi se. Det är fler som kommer här. Nej, han kommer på sidan. Nästan. Så nära jag fick en till där också. Men! Vi ska inte bara prata om gameplay, vi ska inte bara penetrera, vi ska inte bara skjuta folk, vi ska inte bara mörda folk med min mördarkanin. Utan vi ska prata lite, om Call of Duty. Jag tänkte diskutera lite där med favoriter. Vilket är er favorit Call of Duty? Ni får jättegärna kommentera i kommentarsfältet till den här videon. Vilket är ditt favoritkod och varför? Är det MV3 för du älskar banorna? Är det kod 4 för du älskar vapnena? Är det MV2 för du tycker om killstreaksen? Eller tycker du om Black Ops 2 för att de har flest game modes eller någonting? Jag vet inte, det är upp till dig. Kommentera jättegärna vad du tycker. Så har vi en liten fredlig diskussion här i kommentarsfälten. Vilket Call of Duty som är bäst helt enkelt. Och jag ska försöka bjuda på en liten skön kommentar här samtidigt som jag spelar. Och det är inte så lätt som man tror att leverera ett riktigt bra gameplay samtidigt som man levererar en riktigt skön Call of Duty commentary. Är inte lika enkelt som det ser ut. Och jag ska göra mitt bästa här, men tycker ni om Black Ops 1 så får ni inte glömma att lämna en like och skriva en kommentar om du tycker om det. Så kommer helt klart fler av de här. Ska vi ta dig nu? Jetlag kalsong. Yes. Kom en till. Du smakar på den. Får du inte nog eller? Ska den till? Kom då. Där är du. Kom då. Yxa. Där är du. Ja, vi lever. Helsike perkele vittu satana. Jag är inte ens finne, men jag kan svära på finska. Kom igen. Ja. Vad är det här? De bara kommer ju. Okej, vi lägger en min här. Nej, den var inte jävligt då. Lägg ut den igen. Lägg den där. Så hoppar vi ut här och gömmer oss. Kom till Hassel. Där är han. Smaka på den. Tar vi på hans vapen. Är vi på streak? Nej, inte sånt här skit. Jag hatar den här vapen. Hallå? Är den här? Oh shit, vi tog nästan. Alltså det är, vad gör du? Förlåt, jag var riktigt jäkla nära där. Man blev ju lite svettig om pungen där. Ska vi se. Vågar vi ta oss ut här? Utan att bli skjutna i ryggen. Vi tar oss ut här, det ser coolt ut. Vi har streak, grabbar. Ska vi se om vi kan köra Moa? Det finns inte i spelet, men vi kanske får så stor streak så att vi låser upp den. Ska vi kasta en kanske? Här? Jag vet inte. Naples strike. Eller så kommer fienden precis fram. Men nu. Ja, precis. Smaka på den här. Var har de? Här borta. Och sitt ner. Det går ju kanon alltså. Herregud vad det går. Vi ska. Nej. Bajs i brallan och eld i kalsongen. Disco Inferno. Shit, där dog vi. Vad otur vi hade. Det gick ju så jäkla bra. Men vi fick en helikopter i alla fall. Så att vi ska inte deppa för mycket. Här är de bästa lägen. Det är en massa grottor till höger om mapsen. För du lär ju inte helikopter göra så bra nytta. Vad gör du på taket, min vän? Sitt ner. Var inte på taket. Bara om det heter Karlsson får du vara på taket. Då får du vara på taket. Alltså det är fan ett dåligt skämt. Nej, jag vet, men har man torr hud så har man det. Vad ska man säga? Oj! Volvo gillar mig. Vad ska man säga?
Ah, nej! Ah. Två kulor i pungen om man var död där. Jo, men favorit Call of Duty. Det roliga är att jag tyckte faktiskt inte om Black Ops 1 när det släpptes. Jag kastade spelet i väggen och jag vet inte, jag tyckte bara inte om det helt enkelt. Men nu när man går tillbaks till spelet, nu när man har spelat alla andra Call of Duty längre tid, så yxa, yxa, nej, tar jag det under jämfänken. Nej, jag tog mig först attans bananer. Men nu när man går tillbaks i alla fall från andra Call of Duty och börjar spela Black Ops 1 igen, så tycker jag faktiskt att det är ett riktigt, riktigt bra spel. Och en av mina favorit Call of Duty nu faktiskt blir facit i hand. Och jag tyckte det var intressant, och när jag kom att tänka på det, vilket är liksom ert favorit? För mitt favoritkort har verkligen ändrats. Obviously, självklart så är Call of Duty MB2 och COD 4 bland mina topp 3 också. Men jag tror faktiskt att Black Ops 1 är inte långt efter, helt ärligt. Alla de tre är mina favoriter, om man ska säga så. COD 4 var ju liksom det första stora COD riktigt för mig i alla fall. Och det var ju riktigt jäkla kul! Men det där var inte kul. Det är inte kul att bli skjuten. Men MV2, då fanns ju den här perken som heter Kommando. Då kunde man knifa så här typ 2 meter ifrån, och så bara flög man fram typ och knifan i, rakt i skallen. Och det vill jag göra där med. Men som tur är så finns inte den perksen här. Och som tur är menar jag då att den var jäkligt overpowered och inte alls särskilt rolig faktiskt. Men ändå är MV2 en stor favorit bland många kodspelare. Även fast spelet faktiskt lider av mycket noobtubing och såna här saker, så är det faktiskt en favorit. Ganska konstigt, men jag tror faktiskt att MV2 gjorde mycket annat bra som de andra koden inte har. Till exempel MV2-mapsen är riktigt, riktigt bra. De är riktigt, alltså riktigt, att man kommer lätt ihåg dem liksom. Man kommer ihåg alla MV2-mapsen. Jag har i alla fall jäkligt mycket svårare att komma ihåg MV3-mapsen. Och jag tycker inte att Modern Warfare 3-mapsen var särskilt bra. Jag tycker att de banorna var så där. Kom hit då, kom hit då. Ja, nej, tog bara en. Men vi fick en UAV. Alltid något. Till och med vi har kallat in Spyplane 150 gånger nu. Jajamän, jajamän. Men ja, och sen kom ju Black Ops 2. Och för mig var Black Ops 2, det var kul liksom, det var kul. Men det var någonting med Black Ops 2 som jag inte heller gillade. Jag tror det var tiden det utspelade sig. Vapnena kändes inte lika epic liksom. Det ska vara en AK-74 eller 78 eller vad det heter. Och det ska vara liksom de här klassiska vapnena. Men samtidigt skyller många på att COD är samma sak varje år. Och det kanske är bra att de försöker förändra lite i alla fall. Men samtidigt så, jag vet inte. Ska vi försöka knifa han i ryggen här? Han kampar ju här bakom den här jäkeln. Jag hatar campers. Vad är det? Ska vi se här. Nej! Nej, sitt nu! Nästan. Blev nästan ägg. Han förtjänar det jäkla oj, shit. Jag tror att de spanar det där. Hej. Så, nu har vi ingen radar heller, det var ju så just. Kom igen, Hassel. Vad är det? Oh, vi... Nej, vi ligger under! Vad är detta? Ligger vi under? Ja. Det får vi inte göra. Får vi ta i kapp det? Vad har vi dem? Är han här nere? Oh, han var här uppe. Kom då. Där ja! Sitt smaka på den! Det är bättre att han kommer till mig än jag kommer till honom, för då har jag lite fördel faktiskt, den ska skjuta. Ska se, vad är de rädda för mig eller? Eller kommer de på takt? Jag vill till. Oh, vad många de är nu. Kom igen! Vad är det för aim? Vad är det för jäkla aim? Han springer runt mig. Där ja. Fick jag träff, jag vet att han är där. Oj, det var jäkligt dumt. Ah, vi tog det i alla fall. So far so good. Vi har sån här strike-grej. Napalm strike. Och då har vi lite flygplan också. Sån här UAV. De kommer säkert in här. Fick lite kills där. Jag tror vi behöver... Oj, oh, vad gör vi? Vi knifar honom. Vi knifar. Det är coolt att knifa. Hej. Den var inte med på. Ska vi se, vi kan ta... Vad har vi dem? Jag ser hata... Oh, där var han! Ah! Jätte kaninen! Spring hit! Kom han här. Det är en kille i det här huset. Jag vet inte om han är under eller över. Jag tror han är under. Nej, nu är vi så igen! Fasen, jag vill upp på kanten. Inte hoppa ner egentligen. Vad har vi dem? De är där inne. Ta han emellan här. Nej. Ah, bara 22 skott kvar i magasinet.
Nej, sluta. Det här borde inte gå ut. Nej, det gör det bara inte. Ska vi ta ett vapen från någon annan? En MP5K. Då springer man snabbt. Det är skönt med supermaskinen. Men var vi fienden? Ja, vi hittar ingen. Då var vi rädda för mig helt enkelt. Jag hoppas du tyckte om videon. Det här var Hasselutten på Splay Gaming. Glöm inte att kommentera ditt favorit Call of Duty. Lämna en like om du tyckte om videon. Så ses vi inom kort. Hej då! Och puss på naven. Kiss you nerdy. Jajamän.